Charlotte Kläret, jag kommer från ett företag då som heter Inspira, där jag jobbar idag med försäljning och nya affärer. Jag har varit på det här bolaget i 8 års tid faktiskt. Jag har hängt med ett par år nu, så det är en rolig utveckling. Så det är jättekul att få berätta ur vårat perspektiv och ja, min bransch då, hur vi uppfattar det här med offentlig upphandling. Jag är jättevälkommen. Jag ska sätta mig på min plats här. Är det någon som känner till Inspira här inne? Bra, några i alla fall. Alltså. Jag tänkte jag drar lite kort om bolaget först då, så att ni får en liten bild. Vi har en stark vision av rent och trygg städtjänst. Ja, jag är på. Så närmare. Tejpa fast den. Jag kanske öron så står ut. Och jag ska prata idag lite grann om vad vi ser då som konkurrensfördelar med svanmärkningen i vår bransch då. Lite bakgrundsfakta om oss. Det här är ett familjeföretag som idag tillhör en av Sveriges 10 största städföretag. Vi har också en syster inom bevakning som ligger någonstans 18 plats i Sverige då. Det är far och son som äger bolaget. Ja, då. Tidigare så var ju det här en verksamhet inom AGA gaskoncernen. Vi är ju certifierade, var tidigt certifierade inom ISO, båda benen. Men vi var faktiskt också först ut att svanmärka städtjänster i världen, får man väl säga. Då. Och vad vi erbjuder, det är ju städtjänster men också bevakning. I samordnade lösningar men också separat. Så att vi har uppdrag där vi finns med båda de här benen, men också de flesta uppdragen är separata lösningar. Vi har spänt bågen ganska högt här när vi har, dels jobbar ju vi med en välutvecklad teknik och så vidare, men det finns ju också andra värden som vi värdesätter då, och däribland då miljö som vi har sett som en stor konkurrensfördel i vårt arbete. Och genom att svanmärka oss så har ju vi fått en label på oss att vi jobbar med ett arbete som minskar helt enkelt miljöpåverkan på ett bra sätt. Och det här genomsyrar egentligen hela vår verksamhet, ända ner i städcentralerna även och på vårt kontor, administrationen. Sen finns det andra mjuka värden också som jag ändå vill nämna som vi jobbar utifrån, och det är att vi har hälsodiplomerat oss. Vår personal, det är vår största tillgång, och vi vet vikten av att de mår bra. Miljön hör ihop med det, men också annat hälsofrämjande arbete. Och omvärlden, vi stöttar Stockholms Stadsmission faktiskt idag. Vi bedriver insamlingar ut hos våra kunder, men också ekonomiskt stöd. Och så har vi ett aktivt ungdomsarbete där vi stöttar nu ungdomar i småklubbar med både ekonomi och kläder och så vidare. Och även rekommendationer om hälsa och träning. Så här ser en del av vår kundstock ut idag. Vi jobbar ju gentemot väldigt mycket stora företag och medelstora företag. Och som man ser här så är det ju väldigt många privata aktörer, men det finns också en hel del offentliga aktörer. Och de offentliga uppdrag som vi jobbar emot är ju stor del stora. Det, när det är en offentlig upphandling så är det ofta en ganska omfattande upphandling också. Och för att lyckas inom offentlig upphandling, nu känner jag in, efter Magnus föredrag här så får jag väl lite bastning på några punkter. Alltså. Men dels så skriver jag skallkrav här, ett skallkrav nu. Eller? Nej, ingen fara. Men det är ju faktiskt de här skallkraven eller skallkraven då, utvärderingskriterierna som vi lever väldigt mycket med när vi jobbar med de här offentliga upphandlingarna. Vi ser ju också givetvis det här proaktiva arbetet, men fortfarande så är branschen, och jag tror egentligen de flesta branscher, att vi är reaktiva. Vi svarar på en anbudsförfrågan. Det kanske också handlar om tid egentligen, att jobba proaktivt gentemot upphandlarna. Och en mognadsfråga kanske också, att våga ta kontakt med upphandlarna. Det är lite svårt att koncentrera sig där när man har något att göra. Ja. Nej, och nu låter det jättemycket.
För att lyckas inom en offentlig upphandling, och det här kanske då egentligen handlar mycket om just den reaktiva lösningen då. Det är ju viktigt att ha kontroll på de här ska-kraven som använder då. Och förstå de här utvärderingskriterierna så att vi skriver en lösning som är till vår fördel givetvis. Men också ha en stark lösning på hur vi ska fungera ute på plats hos våra kunder. Städning är en funktion som har väldigt mycket åsikter. Alla har en åsikt om städning på något sätt. Det är också någonting som man levererar dagligen. Man kan aldrig leva på gårdagens städning, utan det är, varje dag är upp till bevis för vår personal. Så att de lever i ett ganska tufft klimat faktiskt. Och så rätt pris. Just inom offentlig upphandling så är ju, upplever ju vi i alla fall att priset är en otroligt tung faktor som vi gärna vill komma bort från. Jag tänkte jag skulle visa lite grann på hur det kan se ut. Det här blir också massa text då, men så här kan det ju se ut. Här är direkt kopierat då från en upphandling. Miljöplanen och sen miljöanpassade produkter. Och det är väl det här som vi ser. Vi är just, vår städtjänst är ju svanmärkt. Det innebär ju att det är mycket mer än bara produkter som är svanmärkta. Men jag tror att upphandlarna egentligen är för kanske okunniga om den biten. Att det, städtjänsten är så mycket mer än bara kemikalien. Så man vågar kanske inte ställa mera krav än så, än att man ska ha en miljöanpassad svan, en bra miljöval eller liknande, och att kemikalier i möjligaste mån ska vara miljövänliga. Här skulle ju vi vilja se kanske mera krav när det gällde mängder och såna här saker som även påverkar oss då i våra svankriterier. Mängden är ju väldigt viktig. Man kan ju ha en jättebra miljöprodukt, men om man häller ut litervis av kem på golven så är det ju självklart att det är ju inte heller bra för miljön, även om den är svanmärkt. Det här var en annan, ett annat exempel på ett skallkrav. Här var egentligen bara att man ska visa på ett proaktivt och ansvarsfullt miljöarbete. Så det här var ju upp till alla att beskriva. Alltså ingenting med svanen med alls överhuvudtaget egentligen med det här då. Nämnt. ISO-certifiering, det är ju många som har. Det är ju så att de flesta som ger sig in i en upphandling har ju de bitarna klara. Annars är man ju överhuvudtaget inte med. Lägger man ner den upphandlingen från början. Här var lite mer utvecklad beskrivning. Och vi på Inspira uppskattar ju gärna att det ska vara lite komplicerat att beskriva faktiskt miljöarbetet. För vi är väldigt utvecklade på den biten. Dels när vi har svanen, men vi har också bra system för att ha kontroll på vad vi gör och så vidare. Genom ISO, men också vårt eget interna då, arbetssätt när det gäller på plats. Här jobbar man ju också mycket med att vi ska påvisa då med specifikationer och produktblad, vilket är väldigt vanligt. De vill ha säkerhetsdatablad på våra kemikalier. ISO 14001 givetvis också här då. Så här är ju, ja, de här tre är ju ganska normala exempel på vad vi möter när vi ska svara på frågor. Och det är ju, de flesta tar sig ju faktiskt förbi de här skallkraven, annars är man ju inte med. Så att, vi skulle vilja att det var mer vikt givetvis vid att man var lite bättre inom de här. Inte bara att man har ett miljöledningssystem som är väldigt enkelt, utan man kanske visar på att man har just uppföljningen, uthålligheten över tid. Att man verkligen lever som man lär. Så nästa del då, det kommer ju till den här utvärderingen då, och jag visar också på här några vanliga kriterier för utvärdering som vi möter. Jag har också jätteliten text då, det blir mycket lagtext här. Men det är ju egentligen, den första delen berör ju alla skallkraven och kvalificeringskraven, och det är ju faktiskt lite för lätt ibland att ta sig igenom dem. Och sen är vi ju ner här. Bäst ekonomiskt fördelaktiga anbudet. Och då är det lägst pris i slutändan som är, ändå kommer att utvärderas. Och här ser man ju deras viktning då. 60% i pris och referenser. Så att här har man ju ingen viktning överhuvudtaget gentemot kvalitet och miljö, utan här är ju bara pris och att vi redovisar hur mycket bemanningstimmar som ska användas. Och de här två talar ju egentligen mot varandra.
du ska visa massa tid som du är på plats, men du ska ha ett lågt pris. Och våran största kostnad som städ, inom städ, det är ju bemannings, det är bemanningen, det är ju timmar, arbetstimmar. Och sen referenser att det väger tungt i det här sammanhanget, visserligen de är 30%. Men det är ju fortfarande ingenting om vårat kvalitets- och miljöarbete. Det här var en annan utvärdering och här är bara en prisjämförelse. Och idag så kan vi säga att vi faktiskt inte går in i alla upphandlingar där det bara handlar om en sån här lägsta pris, för att det är en bransch som är så pass hårt pressad prismässigt, så att det är för oss som ett bolag som försöker jobba med miljö och kvalitet och ett långsiktigt arbete, det är svårt att matcha de här bolagen som går in och trycker ner den här branschen prismässigt. Så den här typen av utvärderingen är ju ingenting som vi önskar se. Det här är något som är mycket mer intressant att jobba med när en utvärdering ser ut på det här sättet. Här har man lagt stor tyngd vid kvalitet. Och inom kvalitetskriterierna i den här upphandlingen så inlåg ju miljö också med miljöfrågorna. Så här var ju priset bara 25%, och då blir det ju en helt annan sak. Då kan ju vi få visa upp egentligen vårat arbete på ett helt annat sätt. Ett seriöst arbete med de här tjänsterna. Så det här är ju jättebra. Det här är ju väldigt positivt. Nu tycker jag att de sista utvärderingarna som jag har sett nu har varit väldigt riktade mot pris igen. Och när jag har ställt frågan om det så pratar man ju väldigt mycket om att just det här med att upphandlarna har svårt att ha tid. Man är rädd för att hamna i en situation med överklagan. Då är det lättast att använda sig av ett kriterie lägst pris. För det är det som är minst, det är det som är lättast att liksom, eller svårast att överklaga helt enkelt. En sån här utvärdering. Det är mycket större risk att hamna kanske i ett överklagande då, eftersom det handlar om en objektiv bedömning av en text. Hur har de beskrivit sin kvalitet? Hur kan ni säga att ni viktar den högre än vår kvalitetsplan eller miljöplan? Men givetvis är det ju det här hit man vill komma, för då kommer ju svanen i det här läget få en betydligt större del. För det är ju ett kvalitetskrav att visa på att man är en svanmärkt leverantör. Ja, lite reflektioner som vi har utifrån det här. Och det är ju ett svanmärkt städning. Det är hög trovärdighet. Det är ju så ut oss. Alla har ju någon form av relation till en svanmärkt produkt. Så när vi säger att vi är svanmärkta så tycker kunderna att det är bra. Det är positivt. Och vi har ju satt nivåer. Det här är ju så mycket mer. Inom städning så är det ju som sagt mycket mer än att bara ha kemikalier som är svanmärkta. Vi utvärderas ju på transporter, sopmängder, vad det gäller hur mycket plast som förbrukas. Vi mäter kemikalieförbrukningen per kvadratmeter på städad yta år. Och givetvis så snäpps det de här kraven upp också, så att det ska ju minska. Och det gör ju också att vi som bolag aktivt söker leverantörer som jobbar med metoder och teknik som minimerar kemförbrukning. Vatten är i många fall det absolut bästa sättet att rengöra en yta. Så att det för ju faktiskt också utvecklingen framåt. Ju fler bolag som har den här kraven på sig ställer ju mer och mer krav också på våra produktutveckling inom teknik och kemindustrin. Ja, vi ser ju också att det finns ju faktiskt skillnader inom svanfamiljen. Man har ju faktiskt olika höga poäng där också. Och det är ju någonting som givetvis kan vara intressant att titta på. Hur duktig svan man är. Och vi ser ju att ISO är ju, det ligger ju i botten för alltihopa, men svanen är ju så mycket mer konkret. Här kan vi ju faktiskt visa hur mycket som sagt vi släpper ut på golven, vad vi har för metoder och tekniker och vilken bilpark vi har. Våra arbetsledare som driftleder ute på plats, de rör sig ju i många fall med bil, och det innebär att vi har också ett krav på oss när det gäller våran bilpark. Men det här är ju en trygghet för oss också. När vi jobbar just med de här offentliga upphandlingarna så är det ju, faller vi aldrig den på skallkraven när det gäller miljö tack vare svanen. Vi,
det blir ju ett ganska enkelt arbete att påvisa miljöbiten när man har en svanmärkt städning. Det är ju tid och det är en trygghet också. Och sen ser vi ju att i den privata sektorn som vi har pratat om tidigare och givetvis då i upphandlingar där vi har priset inte viktas som allena rådande, där är ju där vi har mest fördel av att ha svanmärkningen. Så det är ju någonting som den här dagen ska bli väldigt spännande att följa, för det är ju dit vi absolut vill. Vi vill ju ha en annan viktning och man vill ju också få få de som har inköparna att titta på den här biten. Att det är inte bara priset utan man kanske ska titta på andra parametrar också. För att få bra tjänst. Och det här att vara med och påverka. Det är ju egentligen det som Magnus tog upp tidigare. Vi ser ju också att vi måste våga vara mer proaktiva. Jag tror det finns en omognad kanske där att man inte vågar ställa krav på inköpare eller ta kontakt med inköpare. Man är rädd för jäv, man är rädd för att det ska påverka en negativt om man ställer fel frågor eller fel krav till inköparna. Så där har vi, tror jag, mycket att lära hur vi ska närma oss den gruppen, hur vi ska kunna kommunicera med varandra för att just påverka de här skallkraven. För det är viktigt att vi får en betydligt högre viktning av de bitarna, både kvalitet och miljö i den här branschen som jag företräder då, för att det inte bara ska bli en ren prisfråga. Någonstans så finns det också en begränsning, hur fort kan en människa springa och det är fortfarande rent bakom den personen när den personen har städat klart. Så för oss handlar det också om faktiskt en arbetsmiljö. Om vi kan få större vikt och större tryck på den här biten med miljö, så dels så bidrar ju vi till att det blir en bättre miljö i form av minskade kemikalieutsläpp och så vidare. Men också en bättre arbetsmiljö för vår personal. De behöver inte handskas med kemikalier som är farliga för hälsan. De får också kanske kunna arbeta i ett lugnare tempo. Det är en bransch med mycket hårt tryck på sig. Ja, var lite kort om hur vi upplever från städsidan eller från Inspira sidan. Jättebra. Charlotte, du fick ingen applåd när du kom på. Nej. Ja, tack. Klockan är ganska exakt 12, men jag ska ändå slänga några frågor till dig. Du har nämnt mycket att lägst pris och upphandlingar är inte bra för er. Då vill ni inte vara med. Har ni en uppfattning om hur mycket dyrare blir ni i procent eller liknande, just för att ni är svanmärkta? Vad måste nivån vara, pris, miljö? För att alltså egentligen kan jag säga att vi kan inte vara dyrare. Det är det som är problemet. Utan vi måste ha, vi måste kosta lika mycket men erbjuda mer. Egentligen då. Så man får på den vägen, man erbjuder mer istället för att... Vi erbjuder ju en miljömärkt tjänst. Så det är ju ett mervärde. Så problemet ligger ju att få våra kunder att förstå mervärdet av att faktiskt använda sig av ett bolag som har miljöcertifiering. Men sen, vi kan inte ta ett högre timpris för det. Egentligen. Men har du uppfattning om hur mycket dyrare är ni? Är det för er att vara svanmärkta? Nej, jag har ingen procent. Eller tjänar ni pengar på att vara svanmärkta? Vi gör ju det kanske framförallt i den privata sektorn där vi kan jobba mer med de här frågorna. För vi har ju en del kunder som också är faktiskt där svanmärkta. Vi har också kunder som ställer väldigt höga krav på miljöbiten. Och där, så att jag upplever att där är det ju lättare att påverka och få liksom ett större utfall också av miljömärkningen i utvärderingskriterier. Slutligen, vad tror du? Det ska vara mikrofon till den, men det blir svårt för nu har vi två mickar inkopplade. Jag får upprepa frågan. Vad var den frågan? Vi har ju eftermiddagen på oss för frågor också. Jag har en fråga till då. Ser du någon trend för miljökrav inom er bransch? Alltså krav som blir vanligare eller att det blir fler krav? Blir det lättare för svanmärkta företag? Ja, det blir lättare. Det tycker jag att det blir. För att det kommer mycket krav på hur vi jobbar med maskinparker och sådana saker. Effektivare städning. Och mycket av de krav som ligger då med svanen, att minska kemikaliemängd, gör ju att vi blir kanske lite vassare också på att hitta nya metoder som är också effektivare
Idag till exempel så använder vi stora offentliga miljöer, stora stenar, det är stengolv och så vidare. Rondeller som är diamantbeströdda, tvister heter det, system. Och det innebär att man tar bort allt kem, man ställer med vatten bara till exempel. Och det ger en renare miljö, en snyggare, mer lättstädad miljö. Kunden upplever att de får en bättre kvalitet. Bra! Stort tack Charlotte, applåd till dig!